Några ord om identifiering av semmodeller modeller samt parametervärden, vad de står för. Och lite grann om effekter. Indirekta effekter, direkta effekter och totala effekter. Men om vi börjar med identifiering här. För att... Eh, för att man ska kunna räkna fram sina parametervärden och ge dem unika värden så måste ens modell vara identifierad. Och det här att den är identifierad, innebär att man har minst lika mycket information i sitt dataset som behövs för att räkna fram parametervärdena. Så att man har minst lika mycket data, information i sitt dataset som parametrar i modellen som ska estimeras. Och parametrarna i modellen som ska estimeras, det är effekter, enkelriktade regressionseffekter, det är korrelationer, och det är varianser i latenta variabler. Så de här sakerna ska estimeras, och då måste man ha minst så mycket information i sitt dataset. Annars kan man inte räkna fram en unik lösning. Som ett enkel, enkel jämförelse tänk att, vi, tänk att vi vet x plus y är lika med 7. Då har vi en bit information. Vi vet att x plus y är lika med 7. Ett, ett stycke informationsbit. Utifrån den här informationsbiten kan vi inte räkna fram vad x och y är. För de kan vara en massa olika saker. Så vi kan inte räkna fram två Okända värden utifrån en bit information. X skulle kunna vara 0 och Y 7 och X 1, Y 6 och så vidare. Så här kan vi inte räkna fram en unik lösning. På samma sätt om vi vet att X minus Y är lika med 1, så har vi en bit information, två okända. Vi kan inte räkna fram två okända utifrån en bit information. X och Y skulle kunna vara många olika värden. Om, det där, om vi däremot vet både att x plus y är 7 och x minus eh, y är 1, så vi har två, bit, två bitar information, då kan vi räkna fram vad x och y är. Då kan vi räkna fram att x är 4 och y är 3. Så vi behöver tillräckligt mycket information i vårt dataset för att kunna räkna fram de parametrarna som ska estimeras. Eller kanske snarare ska vi säga så att vi kan inte ha för många parametrar i vår modell som ska estimeras. För då kan vi inte räkna fram en unik lösning. Då är vår modell inte identifierad. Och mängden information som vi har i datasättet, ni ser jag sett citattecken, jag vet inte riktigt hur man ska uttrycka det här. Men det är antalet varianser och kovarianser som ges av formen. Kovarianser är ju icke standardiserade korrelationer, så vi skulle kunna säga varianser och korrelationer. Och eh, Antalet informationsbitar ges av formen AV, antalet variabler multiplicerat med antalet variabler plus ett dividerat med två. Så säg som i exemplet här ovanför, A, B, C och D, vi har, vi har fyra manifesta variabler i vårt dataset. Då får vi fram 4 multiplicerat med 5. Det är 20 dividerat med 2, 10 informationsbitar. Och då kan vi räkna. Har vi det? Ja, vi har 1, 2, 3, 4. Vi har ju variansen för respektive variabel, det är 4. Och så har vi 6 k-varianser här. Så vi har 10 bitar information. Så om vi gör en, en SEM-modell med de, där de manifesta variablerna A, B, C och D ingår, så kan vi i den modellen maximalt ha 10 parametrar som ska estimeras. Har vi fler än 10 parametrar så går det inte att göra de här beräkningarna, för man kan inte räkna fram en unik lösning, man kan inte räkna fram unika parametervärden. Har vi exakt 10 eh, parametrar som ska estimeras, kan vi göra det? Men helst ska vi väl ha färre än 10 parametrar. Vi vill oftast ha, eh, vi vill oftast ha frihetsgrader. Ja. Antalet parametrar som ska beräknas i en SEM-modell är antalet icke specificerade regressionseffekter, det kan ju vara så att vi går in och säger att en viss regressionseffekt ska vara 1, till exempel, vilket jag kommer att nämna, vissa ett exempel på. Ja, lite längre fram. Så antalet icke-specificerade regressionseffekter ska vi räkna fram. Vi ska räkna antalet korrelationer. och Vi ska räkna antalet exogena latenta variabler. Alltså vi ska, räk vi ska estimera variansen i dessa. Så det här det här ger hur många parametrar som ska estimeras i en viss SEM-modell. Okej. Okay. Antalet frihetsgrader för modellen då är lika med mängd information som vi har i datasättet, så som man räknar, som jag visade det nyss, minus antalet parametrar som ska eh, beräknas. Om en modell har frihetsgrader som är större än noll, så sägs den vara over-identified och nu kanske det låter, det låter som overdone, att man har haft den för länge i ugnen. Men det här är inget negativt. Eh, tvärtom brukar man belöna med, modeller med många frihetsgrader för, i enlighet med principen om Occas, Occam's Razor, för Många frihetsgrader indikerar att vi har en enkel modell och allt annat lika så gillar vi enkelhet. Så frihetsgrader är större än noll. Ja. Om frihetsgrader, degrees of freedom, är mindre än noll, då försöker vi estimera fler parametrar än vad vi har i information. Då är modellen under-identified. Och det går inte ens att göra beräkningarna. Den kommer att protestera. Den kommer att säga att det här går inte. Så det finns ju liksom inga under-identified modeller, för de går inte att estimera. Om en modell har exakt noll frihetsgrader så beräknar vi lika många parametrar i modellen som vi har information i vårt dataset. Okay. Man skulle kunna se frihetsgraderna ange hur många ytterligare parametrar modellen skulle kunna innehålla. Så om frihetsgraderna är noll så betyder det att vi kan inte lägga till någonting mer. Men har vi, säg sju frihetsgrader i modellen så betyder det att vi skulle kunna lägga till sju parametrar till. Det är inget som säger att vi eftersträvar det eller så, men det säger att rent matematiskt så skulle vi kunna göra det. Om vi tar ett exempel, här har vi en SEM-modell, med Social Class of Origin, generell intelligens, utbildningsnivå och Social Class of Destination. Tre latenta variabler med fem respektive fyra och fyra eh, manifesta indikatorer och med Education som spindel i nätet här som en, ja, som en medierande faktor en manifest medierande faktor. Vi vet alltså att det här är bara ett värde per person. Okej, okay. mängd information i datasättet. Vi har 14 manifesta variabler. Ja, vi sätter väl igång och räknar dem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Så folk har värden på 14 variabler i vårt datasätt. Här ger oss 14 gånger 15 dividerat med 2, 105 bitar information. Så i vår SEM-modell så skulle vi kunna ha 105 parametrar som ska estimeras. Vi skulle kunna ha det. Det är inget som säger att vi bör eftersträva att ha det. Men rent matematiskt så skulle vi kunna ha det. Och modellen ser ut som den gör här. Hur många parametrar ska vi estimera? Okej. Okay. Eh, ja, jag sätter igång och börjar räkna. Jag kanske skulle öva lite på det här. Det är möjligt att det blir fel. Lita, lita på det som står här, 33. Det är det sanna värdet. Om jag hamnar, landar på någonting annat nu så är det jag som räknar fel. 15 icke-specificerade regressionseffekter. Ni ser att det står en etta på en del här. Okej, okay, så de räknas inte. Så 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 Ja, jag kollade nog aldrig. Det som det blev bra att det är 15. Femton. 15 ja, femton icke specificerade regressions effekter. En del av dem är specificerade till 1. Det ses i figuren här. De ska inte estimeras. Så de som inte är specificerade. Vi har en korrelation mellan Social Class of Origin och G. Den ska vi beräkna. 17 exogena latenta variabler. Okej, okay. så inte Social Class of Destination, för den är endogen är, den är i förhållande till G och Social Class of Origin. Ska vi se om vi landar på 17 här. Och då är de här så kallade feltermerna ska räknas med också. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Okej. Okay. 17 är så genomlatenta variabler. Hur vi ska räkna fram variansen på de här vad de har för varians, för de är ju latenta, de är inte observerade, så de, de har så att säga ingen inbördes egen varians i modellen, så vi måste tillskriva dem varians. Mer om detta senare. Okej, okay, så 15 plus 1 plus 17, vi ska beräkna 33 parametrar i den här modellen. Det är 33 grejer som ska räknas fram. Och i vårt dataset så har vi 105 bitar information. Så 105 minus 33 är lika med 72. Och vid det här laget så kanske jag ska säga det, det har hänt att folk har kontaktat mig och så har sagt så här, ja, jag har den här modellen, snälla, hur räknar man, hur räknar man ju fram antalet parametrar som ska estimeras och antalet frihetsgrader? Och då är, svaret, då är svaret, ja men vad fan, kör den i ditt statistikprogram så får du fram siffrorna. Så det här som jag gjorde nu, det är inget man håller på med och sitter och räknar så där, utan Ja, vi nöjer oss med det att ja, vi skulle kunna göra det här om, om, om vi känner för det, men annars låter vi statistikprogrammet räkna fram. Det brukar stå i output, antalet parametrar som ska estimeras och antalet frihetsgrader. Och då tycker jag att vi litar på att den räknar rätt. Vi tittar där om vi vill ha svar på den frågan. Ja, lite grann om vad de här parametervärdena står för. De står för det. korrelationer och regressionseffekter så som det alltid är. Okej, okay. så här. Här står det 044. Och då är det alltså korrelationen mellan social class of origin och g, plus 044, för annars skulle det vara ett litet, litet minustecken. Så ju högre social class of origin, desto högre g-faktor med sådär, ja, medelstark positiv korrelation. Och i det här fallet, i den här figuren, så är det standardiserade regressionseffekter. Så den här säger att om g ökar med en standardavvikelse så predicerar vi att verbal 1 här ökar med 0,95 standardavvikelse. Den säger att de och, och är det fler, i det här fallet så är det inte kontrollerat för någonting eftersom det är bara g som har effekt på verbal one, inget annat. Eh, vi ska inte sätta igång och tala om de här för det är bara fel Bara Okej. Okay. Medan om det är flera exogena variabler som har effekt på samma endogena variabler så är det kontrollerade regressionseffekter. Så den här säger att om vi konstant håller G, så är det så att om Social Class of Origin ökar med en standardavvikelse, så prediceras Education öka med 0,17 standardavvikelser. Om vi konstant i Social Class of Origin, så är det så att om G ökar med en standardavvikelse, så prediceras Education öka med 0,48 standardavvikelser. Det står där. Om vi Konstant håller Social Class of Origin och Education, om vi konstant håller de två, så är det så att om g ökar med en standardavvikelse så predicerar Social Class of Destination öka med 0,14 standardavvikelser. Och så vidare. Så det är alltså standardiserade, kontrollerade regressionseffekter. Ja. I den här figuren det här är från ett program som heter Amus. Eh, nu är jag lite osäker alltid på vilka är som lyssnar i, på den här föreläsningen så jag, eftersom jag kanske använder dem i lite olika sammanhang. Med allra största sannolikhet så, du som lyssnar använder inte Amos utan något annat statistikprogram och då kommer du inte få output som ser ut exakt så här. Men då kan man, man kan få fram värdena på annat sätt om ja, man, man får motsvarande resultat. Så i det här fallet har den plitatit 0,33, ser ni där? Så står det lite ovanför education, det är squared multiple correlation, r square. Så i det här fallet säger den att g och social class of origin varför vet jag att det är de? Jo, för det är de två som har effekt på education. Ingenting annat. Ja, men E17 då? Ja, men det är fel term. Man ska inte säga att fel termen bidrar till att förklara varians i education, för fel termen är oförklarad varians. Okej, okay. Så G och social class of origin tillsammans förklarar 33 av variansen i education. Social class of origin, education och G tillsammans förklarar... Nej, det syns inte. Där syns det. Ja, oh, det syns inte. <laughs> jag bara drar i med någonting, Det skulle vara en siffra där... Ja, jag säger bara någonting. 24 förklarar varians. G, education och social class of origin förklarar tillsammans 24 av variansen i, education, i Social Class of Destination. Okej. Okay. Ja, så det är vad parametrar i värdena står för. På samma sätt som vi antagligen, ni antagligen redan lärt er i regressionanalys, kontrollerade regressionseffekter, och i det här fallet standardiserade kontrollerade regressionseffekter, respektive Korrelation och R square, andel förklarad varians. Okej, okay. några andra termer här. Effekter. Det där vi gick igenom nu, det kallas för direkta effekter. Det är alltså, det, är det som man får i sådana här figurer och i output för statistikprogram som utför strukturekvationsmodellering. Okej. Okay. Vi kan ju ta ett exempel här också eftersom det är en annan modell. Så vad säger den här till exempel? Också g med här. Ja, det är samma förresten. Lite förenklat, jag hade inte med beteendefaktorn där. Så här har vi 0,29. Okej, okay. för g. Det ser att om, om g ökar med en standardavvikelse så ökar social class of destination, prediceras öka med 0,29 standardavvikelse, givet att vi konstant håller so, social class of origin och den här beteendefaktorn här uppe. Så om vi konstant håller dem, och education också förresten, så om vi konstant håller social class of origin, education och beteendefaktorn så prediceras Social Class of Destination ökar med 0,29 standardavvikelser och G ökar med en standardavvikelse. Och så vidare. Så det där kallas för direkta effekter. Indirekta effekter. Ja, hur stor effekt en, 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 en oberoende variabel har på en beroende variabel via medierande faktorer. Och då ska ni inte bli nervösa över ordet faktorer här. Måste det vara latenta variabler? Nej, det kan vara även icke-latenta, alltså manifesta indikatorer. Så vi har några stycken indirekta effekter här. Till exempel så har gen effekt på Social Class of Destination, inte bara direkt utan också via Education. Eftersom G har effekt på education som i sin tur har effekt på social class of destination. Så då finns en indirekt effekt av G via education på social class of destination. Och styrkan i den indirekta effekten är lika med produkten av de här effekterna. Ja, så i det här fallet, G på education 046 standardiserat och Education på Social Class of Destination 0,32. Så om vi tar 0,46 multiplicerat med 0,32 så får vi 0,15. Så styrkan i, den styrkan i den standardiserade indirekta effekten av G på Social Class of Destination via Education är lika med 0,15. Så om G ökar med en standardavvikelse och vi konstant håller beteendefaktorn och social class of origin här borta. Så om den ökar så förväntas social class of destination öka med 0,15 standardavvikelser via den effekten som G har på social class of destination via education. Okej, okay. så den indirekta effekten. Social class of origin har också en indirekt effekt på social class of destination via education. 023 multiplicerat med 032, 0,07. Så om vi konstant håller i G och beteendefaktorn så är det så att en ökning i social class of origin med en standardavvikelse eh, prediceras leda till en ökning i Social Class of Destination med 0,07 standardavvikelser via den effekten som går via Education. Ja. Jag har inte räknat här, men beteendefaktorn har ju också en indirekt effekt på Social Class of Destination via Education. Minus 0,09 multiplicerat med 0,32 skulle vi ha räknat fram det. Så direkta effekter effekten kontrollerat för allt annat som har effekt på samma endogena variabel. Och indirekta effekter, effekt som finns via mediatorer. Så Som en oberoende variabel, en exogen variabel, har, den, har effekt på någonting som i sin tur har effekt på, på den utfallsvariabeln. Total effekt. Det är summan av direk, den direkta effekten och, och de indirekta effekterna. För i det här fallet så var det ju bara en indirekt effekt de hade via Education, men det kan ju vara flera stycken. Vi skulle ju kunna ha en här borta. Eh, jag vet inte. Längd. Eller, jag bara hittar på en. Längd. Så att det skulle ha en effekt via längd också, förutom Education. I det här fallet hade vi bara en indirekt effekt som de hade via Education. Men så totaleffekt, summan av den direkta och, och de indirekta effekterna som en oberoende variabel har på beroende variabel. som en exogen variabel har på en endogen variabel. Okej, okay. och själva definitionen här är effekten, alltså förändring i den variabeln som man kan förvänta sig att eh, den förväntade förändringen i den variabeln, om den oberoende variabeln ökar med 1 givet att andra faktorer konstant hålls förutom mediatorerna. Okej, okay, så i det här fallet för G på social class of origin den direkta effekten 0,29 plus 0,15 det är 0,44. Så tänker jag så här, vi konstant håller social class of origin och beteendefaktorn här, men inte education. Den konstant hålls inte. Om då g ökar med en standardavvikelse så förväntar vi oss att social class of destination ökar med 0,44 standardavvikelse. Dels via den direkta effekten, 0,29, okay. Men om G ökar så förväntar vi också att Education ökar och om Education ökar så förväntar vi oss att Social Class of Destination ökar. Så sammantaget, sammantaget, både den direkta och den indirekta effekten så är det så att om G ökar med en standardavvikelse så förväntar vi oss att Social Class of Destination ska öka med 0,44 standardavvikelser. På samma sätt, social class of origin, om den ökar med en standardavvikelse, och vi konstant håller i G och beteendefaktorn här, om den då ökar med en standardavvikelse så förväntar vi oss att social class of destination ska öka med 0,2 standardavvikelser. Men vi förväntar också att en ökning i social class of origin leder till en ökning i education med 0,23 och en ökning där i sin tur förväntas leda till en ökning i Social Class of Destination. Så sammantaget, om Social Class of Origin ökar med en standardavvikelse så förväntar vi oss att Social Class of Destination ökar med 0,27 standardavvikelser. Okej, okay. så så. Direkta effekter, indirekta effekter och totala effekter. En liten jämförelse. Jag tror jag sa det i början någonstans, att en fördel med strukturekvationsmodellering jämfört med vanlig ordinär, eh, ordinary squares regression, alltså traditionell regression är att den kan eh, justera för mätfel och därmed så får vi högre power. Den kan räkna fram, så att säga, vad skulle vi ha för effekt om vi hade perfekt eh, reliabilitet, vilket vi inte har, men eftersom vi kan estimerar reliabiliteten i våra mätningar så kan vi justera för bristande reliabilitet, vilket man inte kan göra i vanlig regressionsanalys eftersom då, kan, då ingår inte estimatet av reliabiliteten i beräkningarna. Okej, okay. det blir inga gigantiska effekter eh, effekt i det här fallet, men vi kan ju se. Så här har jag gjort vad jag kallar för en medelvärdesmodell. Så utifrån de här, housing tenor, forest occupation och så vidare, utifrån de fem, fem manifesta indikatorerna, jag har slagit ihop dem, räknat ett medelvärde för dem, och då kallar jag det medelvärdet för social class of origin. Så det är en, en så kallad indexvariabel, en komposit, som är lika med medelvärdet av personernas värde på de här fem indikatorerna. På samma sätt, vi tar de här fyra intelligenstestpoängen räknar fram ett medelvärde för varje individ och så kallar vi det för G Social class of destination, vi slår ihop de här fyra variablerna till ett medelvärde per person och kallar det för social class of destination Education var ju manifest redan från början, så där har folk ett värde Och det är väl traditionellt, man har gjort så här med regressionsanalys man slår ihop, man har flera variabler som mäter samma, man tänker sig mäter samma, samma sak, samma bakomliggande konstrukt och så slår man ihop dem. Till exempel genom att räkna fram ett medelvärde. Så det, det är ju ett steg man behöver göra här som man inte behöver göra i strukturekvationsmodellering. Vi behöver inte sitta och hålla på och räkna medelvärden per individ för de olika konstrukten, utan det är bara att definiera dem i modellen. Dessutom är det så att om vi skulle räkna fram det som vi har i den här modellen så behöver vi göra det i flera steg. Ja, vi måste räkna fram korrelationen mellan social class of origin och G. så Korrelationen är däremellan. Och när jag gjorde det här så blev det 0,35. Och så gör vi en regressionsanalys här där vi predicerar Uh, utbildningsnivå utifrån Social Class of Origin och G. Då gör vi det och då får vi en regressionskoefficient standardiserad för Social Class of Origin på 0,15 och för G på 0,50. Eh, och de två tillsammans förklarar 32 av variansen i education. Och så måste vi göra ytterligare en regressionsanalys där vi predicerar Social Class of Destination utifrån Class of Origin, G och Education för att få fram de här tre regressionseffekterna. Och då blir de 0,05 för Social Class of Origin, 0,36 för Education och 0,11 för G. Och de tre tillsammans förklarar 20% av variansen i Social Class of Destination. Så, så, massa räknande och vi får fram Medan i en strukturekvationsmodell så kan vi bara definiera vår modell och, och så köra, säga till programmet, testa det här mot data. Varsågod. Och så får, får vi fram allt på en gång. Och Då kan vi jämföra några grejer här. Korrelationen här blir 0,35. Medan här i SEM-modellen så blir det 0,44. Den blir alltså starkare. Det är för att den har justerat för bristande reliabilitet i mätningen av Social Class of Origin och G. Eftersom den kan justera för bristande reliabilitet så får vi högre power och vi får starkare korrelation här. Social Class of Origin på Education 0.15. Lite starkare här 0.17. G på Education 0.50, 0.48. Okay. Ingen regel utan undantag. Där blev den lite, lite starkare i medelvärdesmodellen än i SEM-modellen. Men ja, oh, shit happens. 32 förklarar varians på education i medelvärdesmodellen. 33 i, i SEM-modellen. Lite mer förklarar varians. 1% procentenhet mer förklarar varians. Okej, okay. Regressionskoefficienterna när vi predicerar Social Class of Destination 0,05, 0,36 och 0,11 i medelvärdesmodellen. 0,06, 0,41, 0,14 i SM-modellen. De är lite starkare och vi får 29 förklarad varians i SM-modellen och bara 20 i medelvärdesmodellen. Så vad jag säger här helt enkelt är att det är ju bättre med en SM-modell. Dels så kan vi, det blir så att säga mer visuellt. Vi översätter vår hypotes till en modell istället för att hålla på och räkna det stegvis. Vi översätter det till en modell och så kan vi testa modellen i sin helhet mot data och vi får fram våra värden istället för att hålla på och räkna stegvis och i flera olika steg, olika analyser. Och... Eh, och så tenderar vi att få lite högre power, alltså jag, man ska nog inte överdriva det, men lite högre power tror jag man tenderar att få i, i semmodeller modeller jämfört med medelvärdesmodeller. Just för att den kan justera för, för bristande reliabilitet i våra mätningar. Och vi har alltid bristande reliabilitet. Okej. Okay.